Om du vill förlänga livslängden på din tvättmaskin bör du avkalka den regelbundet. I den här videon visar jag dig hur du bäst gör det. Se till att titta på den till slutet. Citronsyra är perfekt för att avkalka tvättmaskinen. Jag använder vår egen citronsyra från vår butik. Du hittar länken till butiken nedan i videobeskrivningen. Kika gärna förbi. Kalk är ett av de vanligaste problemen med tvättmaskiner och citronsyra är det perfekta sättet att bekämpa det. Allt du behöver är ungefär 7-8 matskedar citronsyra. Jag har redan fyllt den i en behållare. Nu häller vi det i tvättmaskinen så här. Nu måste vi låta tvättmaskinen köra igenom ett program. Men det finns några saker att tänka på här och jag vill förklara dem närmare för dig. Tvättmaskinen ska köras igenom utan kläder och sedan ska du ställa in den på 30-40 grader. Ställ aldrig in den på mer än 40 grader, eftersom detta skapar ett annat ämne som kan täppa till maskinen eller rören. Därför bör du ställa in den på högst 40 grader. Låt sedan tvättmaskinen gå. Men kör den inte hela vägen, du bör stoppa den efter cirka 20 minuter. Nu är citronsyran fördelad överallt i maskinen och i rören och den måste förstås verka först. För detta ändamål stänger vi som sagt av tvättmaskinen en gång efter cirka 20 minuter. Om du kan pausa din tvättmaskin, sätt den på paus. Om inte, måste du stänga av den helt och hållet. Nu kan citronsyran arbeta i alla vinklar och vrår i tvättmaskinen och se till att allting är ordentligt avkalkat. När det har gått en timme eller två kan du starta tvättmaskinen igen och låta den avsluta cykeln. Då har din tvättmaskin avkalkats framgångsrikt och beroende på hur ofta du använder din tvättmaskin bör du upprepa denna process var tredje månad. Detta kommer att öka maskinens livslängd avsevärt och du kommer också att spara energi och tvättresultaten kommer inte att försämras med tiden, eftersom tvättmaskinen alltid kommer att vara ordentligt avkalkad. Om du vill veta hur du också kan rengöra lådan i din tvättmaskin på ett perfekt sätt kan du ta en titt på videon som jag nu länkar till dig här. Jag skulle bli väldigt glad över en tumme upp och en prenumeration.